Hjärtligt välkomna ska ni vara till den här aftonen den 10 maj här i Stockholm. Den dagen som är den internationella SLE-dagen. Vi ska få höra på ett föredrag om SLE och detta är ett samarbete mellan Reumatikerförbundet och läkemedelsbolaget GSK. Vi är alltså väldigt glada att få välkomna professor och reumatolog Ronald van Vollenhoven som kommer ifrån Karolinska institutet och Karolinska sjukhuset i Solna. Ronald van Vollenhoven är en väldigt hängiven forskare, inte bara världsberömd i Sverige utan också i resten av reumatologivärlden. Hans speciella intresse är läkemedelsstudier. Och Ronald är en väldigt uppskattad föreläsare och det är inte första gången som du är hos oss. Välkommen upp! Ja, tack Yvonne för sådana trevliga snälla ord. Jag tycker att det är jättetrevligt att kunna vara här och prata lite om SLE och hur vi ser på sjukdomen men framförallt på behandlingen. Och det där förklaras lite av det som står här, att jag jobbar alltså på Karolinska sjukhuset som läkare och har då framförallt i öppenvården patientmottagning. Men sen har jag också en större del av min tid till för klinisk forskning kring behandlingarna. Och det har varit en särskild satsning för Karolinska institutet också att försöka lyfta behandlingsforskning eftersom man ser ett behov av den typen av forskning, vilket inte säger att det inte är också viktigt med mer grundläggande forskning för att försöka förstå bakgrunden och orsakerna till sjukdomarna. Men man menar att man ska också ha särskilda satsningar på att studera just behandlingarna. Jag har jobbat där sedan ungefär 14 år. Innan dess var jag under en period i USA, men ursprungligen kommer jag från Holland. Och det hörs nog. Sen är det så att jag har alltså fått den här trevliga inbjudan och jag tycker att det är jättekul att kunna prata med er. Men jag medger att det är svårt eftersom ni kommer hit med väldigt många olika bakgrunder och mycket olika nivåer av kunskap och information. Jag kan tänka mig att det är bland er som har själv haft SLE i många år. Alltid flitigt läst om sjukdomen, följt Reumatikerförbundets aktiviteter, hört föreläsningar, läst om det, tittat på nätet. Ni är experter och ni kan ibland vara mycket duktigare på det här än en läkare som måste läsa om det ur ett tredje persons perspektiv, men ni har ett eget perspektiv. Men sen kan det vara bland er som kanske bara helt nyligen fick höra om SLE från en anhörig eller bekant och kommit hit för att höra lite om vad det egentligen är med SLE. Och jag kan medge att jag inte riktigt vet vad jag ska inrikta mig på. Så jag har försökt att hålla det lite allmänt, men om ni sen har frågor då kan vi naturligtvis gå i djupet. Jag ska också säga att jag ska inte prata så mycket om själva sjukdomen eller uppkomstmekanismerna, utan mest om just behandling. För det är så att säga en sjukdom med många olika dimensioner. Och när vi pratar om SLE då kan det för en person betyda att man lider av vissa symptom. Man kan lida av smärta, trötthet, specifika plågor som hudutslag, huvudvärk, en smärta i bröstkorgen som inte vill ge sig, svullnader i benen. Och allt det där är alltså symptom på sjukdomen SLE och man vill som patient gärna att man ska bli av med symptomen. Och som läkare vill vi också lindra symptomen, minska symptomen. Men för en annan individ kan det vara egentligen inte de symptom som man har, men den påfrestning som följer av att man har skov. Att man har de här återkommande tillfällen när plötsligt, utan någon förklaring, oftast att man plötsligt mår så mycket sämre. Man vaknar upp en morgon med feber, man mår utomordentligt trött, man har värk och ont överallt. Och då har man drabbats av ett SLE-skov, en plötslig försämring. Och om vi skulle kunna förebygga detta, då hade vi naturligtvis också vunnit väldigt mycket. Eller man kan säga att det finns en aspekt som är väldigt medicinskt relevant, det är med kortisonmedicinering. Och det känner kanske många av er till att kortison, alltså tabletter som i Sverige oftast är prednisolon eller kanske ibland betapred. Men det finns många olika sorts.
Och kortisonmediciner är egentligen en bra behandling så tillvida att man snabbt får en förbättring av symptomen. Så att om det nu är en fråga om hur kan man lindra symptomen snabbast och mest effektivt, då är det oftast med hjälp av kortison. Men kortisonbehandling har väldigt många biverkningar och många som lider av SLE lider inte enbart av sjukdomen men också av konsekvenserna av långvarig kortisonbehandling. Det är ingen bra långtidslösning. Och det är därför också att minska behovet av kortisonbehandling är också ett väldigt viktigt ändamål när man behandlar SLE. Här står det också att man ska förebygga skador. Det kan jag förklara så här att om man drabbas av en sjukdom då är man naturligtvis sjuk i det ögonblicket. Men vi vet att det är tyvärr så att man dessutom löper risk att på sikt utveckla vissa skador. Det kan röra sig om skador i njurarna eller det kan röra sig om ett hudutslag som leder till ärr i huden. Något som sen inte går bort. Och det vill man gärna förebygga. Och då måste man tänka lite på det långtidsperspektivet och det är viktigt. Och sen står det här upp och nervänt att man vill förbättra livskvaliteten. Och det gäller väl för alla att man vill ha en bättre livskvalitet. Och jag kommer att prata lite mer om den aspekten. Och där i mitten i små bokstäver där står det något som man gärna skulle vilja uppnå, nämligen att bota SLE. Men sanningen sagt är det inte troligt att vi inom en mycket kort framtid kommer att kunna utannonsera att nu har vi hittat ett sätt att bota SLE. Så är det tyvärr inte på sikt, ja. Och jag tror att vi inom 5 eller 10 år kommer att kunna bota en del patienter eftersom det finns väldigt många spännande utvecklingar på gång kring immunologin och hur man kan ingripa på sjukdomsmekanismerna. Men just nu är det fortfarande avlägset. Ska vi försöka igen? Nej. Ja, vet hur enter. Gjorde vi nu? Enter. Nej. Magic touch. Men ja, det måste vara någon som har den här särskilda. Nej, det gick förra gången. Förra gången gick det? Ja, jag vet inte hur ska man göra. Om ni berättar nu för mig. Så att jag ska slå gå med hårt. Pilen och sen slå hårt. Okay. Jag ska slå hårt. Det kommer jag nog att klara. Jag tänkte lägga upp det så här att vi kan prata lite om hur det är idag med behandling för SLE. Och sen vad är våra ambitioner eller vad vill vi att våra ambitioner ska vara? Jag kan förtydliga vad jag menar med det. Och sen, var kommer vi att befinna oss imorgon? Först hur det är... Nej! Var det här nu rätt? Nu hoppade jag över en bild, nu tror jag inte. Nej, jag tror, det kan vara rätt. Först var vi är idag. Det var den första saken. Var är vi idag? Och för ungefär 2 år sedan då startade vi ett initiativ med Reumatikerförbundet, med företaget GSK och även med ett litet företag som heter Optum Insight. Och det är ett företag som sysslar med hälsoekonomi. Och tillsammans gjorde vi då en enkät av medlemmar i Reumatikerförbundet som hade SLE. Och vi ställde då några frågor bara för att få en uppfattning om hur det nu egentligen är med de som har den här sjukdomen. Och då kan man, ja, det här är alltså en vetenskaplig tabell och det är också på engelska men jag tror att det inte kommer att vara svårt. Alltså det rör sig om mer än 200 individer som svarat på enkäten. Och så har man alltså en medelålder på de som deltar på 48 år. Och sen är det flesta är kvinnor, vilket då är något som utmärker SLE-sjukdomen, att det drabbar flest kvinnor, men inte uteslutande. Sen är två tredjedel var då gift och två tredjedel med barn, alltså har barn. Och så har många alltså haft gymnasieutbildning. Men sen om man tittar på hur var det med sjukdomen, då var det så att de flesta hade redan sin sjukdom sedan en längre tid. Alltså många hade haft sjukdomen i 10, 15, 20 år. Och många, 60%, fick behandling med en form av kortisonbehandling. 60% som alltså tog kortisontabletter. Och det är rätt mycket, givet att vi egentligen vet att det inte är så bra med kortison. Vi skulle egentligen vilja begränsa kortisonbehandling till det akuta skedet. Och istället blir det då nästan 2/3 som har kortison på en given tidspunkt. Och sen den sista, comorbidities, sjuklighet, det är samsjuklighet. Comorbidities. Det har ingenting med kor att göra. Men det är alltså 2,3 så att de flesta som har SLE har också något annat. Och det vet vi också att det är inte så sällan att de som lider av SLE
också har drabbats av något annat. Och det kan vara till exempel migrän, som ju finns också i den, hos de som inte har SLE. Men det är lite oftare när man har SLE att man också drabbas av migrän. Det är bara ett exempel. Det finns en rad andra saker som också inträffar lite oftare. Högt blodtryck ser man också oftare, men det kan bero på kortisonet. Och så finns det andra exempel. Och då ser man här att bland de som tillfrågades här, jag vill bara säga att namnet här Bexelius, det är Kristin Bexelius som gjorde det här arbetet i stor del och var väldigt duktig på det här och har också skrivit ett vetenskapligt manuskript om det här och skickat det till tidskriften Lupus. Det är alltså en vetenskaplig tidskrift för studier på just sjukdomen SLE, och det har då accepterats för publikation, så det kommer så småningom att tryckas upp. Det står nu in press, så det är redan på gång. Så det var trevligt att hon fick till det. Och det här ser man att av de som här svarade på enkäten var det 2/3 som faktiskt hade ett jobb, som arbetade utanför hemmet. Men så var det också en ganska stor grupp, ungefär en femtedel, som var sjukpensionerat eller som har sjukersättning, den här långsiktiga lösningen när man då inte kan arbeta på grund av sjukdomen. Och sen små andra grupper. Men ändå 2/3 som klarade att arbeta, och det är bra. Men då gick det inte alltid så bra med arbetet, och det kan man se här att det finns då som, bland de som jobbar, väldigt många som jobbar bara deltid, och att man säger att det här, alltså ett antal timmar som jag kan jobba har gått ned på grund av min SLE, och också jag har varit tvungen att ändra på mina arbetsuppgifter på grund av SLE. Man har ofta tagit dagar när man inte kunnat jobba, och det hänger då ofta ihop med de här skoven som man kan drabbas av. Och det är som rätt många dagar. Och sen också att man upplever själv att man inte klarar jobbet så bra som man skulle egentligen önska sig på grund av sjukdomen. Och det kan vara en mycket tråkig aspekt i det hela, att man så att säga, en duktig och motiverad människa. Man går till arbetsplatsen och sen, det går inte så bra. Så det är sådana aspekter som då inte är så bra på det här med arbetsdeltagandet och arbetsförmåga. Och här kommer det då in lite om kostnader, och det kan kännas lite tråkigt att prata om kostnader. Och här pratar vi då i det här sambandet om kostnader för samhället. Vad är det där nu? Alltså en sjukdom kostar samhället, och det skulle man i och för sig inte göra en stor sak av kanske om det inte fanns samtidigt en diskussion om hur mycket det får kosta att behandla en sjukdom. Och det är därför att man börjar intressera sig för det här och titta på vad är det nu som egentligen samhället förlorar på att individer drabbas av SLE. Och då glömmer man inte individperspektivet, men man tar den här diskussionen också. Och då skiljer man mellan så kallade direkta kostnader, och det är då till exempel kostnader för behandling. Om man är på sjukhus och behandlas, eller de här undersökningar som kan vara väldigt dyra med röntgen och magnetkamera. Eller det kan vara några av de nya dyra läkemedel också. Och det är alla de direkta kostnader, och det rör sig då alltså redan om ett stort belopp. Det är genomsnittligt per år, nästan 80 000 kronor per patient. Men sen kommer det till de indirekta kostnader, och det är att samhället egentligen förlorar, samhället som helhet, på att folk inte kan bidra till samhället på samma sätt som när man är helt frisk. Till exempel om man förlorar jobbet, då kan man inte gå och bidra på det viset. Eller att man i hemmet inte kan klara vissa uppgifter. Och sånt kan man räkna på, fast det är inte lätt. Det finns olika modeller hur man gör det och sånt. Och då tar man hänsyn till hur mycket en individ skulle kunna bidra om man var helt frisk. Och sen är det också hur mycket man minskar förmågan att bidra på grund av sjukdomen SLE. Och det rör sig om en ganska svindlande summa i genomsnitt per patient. Och då blir den totala kostnaden mer än 260 000 kronor per år per patient i genomsnitt. Väldigt stort belopp och mycket pengar. Och det är då som sagt lite tråkigt att prata om pengar i samband med sjukdom. Men det är jätteviktigt att försöka få de som fattar beslut att förstå att om man inte skulle göra något åt SLE skulle det också kosta väldigt mycket pengar. Så att om man sen gör något åt saker får det väl kanske också kosta något. Det är poängen. Så det var en viktig slutsats. Och jag kan säga förhållandevis, nu är det här alltså bara siffror. Man jämför då det här ofta med andra sjukdomar. Och då ser man direkt att SLE är då en dyr sjukdom som kostar samhället väldigt mycket. Och det kan då väcka intresse hos beslutsfattarna, om man får säga så.
Då var det en annan aspekt på den här enkäten som var intressant för oss, och, men inte bra. Och det var nämligen när man försökte också utvärdera hur är livskvaliteten hos de som har alltså drabbats av SLE. Och då finns det också en vetenskap på det. Och det är något som man väldigt noggrant har studerat i olika sammanhang. Man försöker få ett sorts helhetsbegrepp kring det här med livskvalitet. Vad är ett gott liv? Vad är det att ha ett bra liv? Ja, det går nästan inte att säga, för vi alla har olika uppfattningar om det där. Och vi alla tycker att okay, vissa saker är viktiga för mig, andra saker är kanske inte så viktiga. Hur kan man nu ha ett bra liv? Men man har sedan många år beforskat det här och kommit fram till att det finns alltså i alla fall ett vedertaget sätt att mäta hur mycket livskvaliteten påverkas av hälsan och sjukdomarna. Nåväl, då har man hittat ett sätt att räkna på det som kallas för AQ5D. Det ska inte gå in vad det betyder. Och det ger ett värde, ett siffervärde. Och i all enkelhet är det så att om någon har ett helt fantastiskt liv, alltså hälsan är helt bra, har ingen sjukdom, då är det 1,0, så att det är 1. Men har man alltså ett väldigt hemskt liv med en svår och dödlig sjukdom där man egentligen är på dödens tröskel, då är det 0. Och allt som händer då med sjukdomar spelar av sig mellan 0 och 1. Och ju närmare 1 man är, ju bättre. Och då kommer resultatet av vår studie som visar att de som har SLE, de ligger i genomsnitt på 0,64. Och det är då inte så bra. Bakom 0,64 gömmer sig då att det finns en del som mår ganska bra, som ligger kanske nära 1. Men tyvärr finns det alltså också de som ligger ännu lägre. Och ett genomsnittligt värde på 0,64 i det här sammanhanget är inte så bra. Då kan man säga att de som lider av SLE ligger ungefär på samma sätt som personer som har drabbats av en svår lungsjukdom, svår hjärtsjukdom. Det finns ju andra jämförelser som kan göra. Och det är inget bra facit. Om det där är som det är för våra SLE-patienter, då har vi inte lyckats så bra med behandlingarna. Och det är väl det som vi vill dra som lärdom, att det här säger oss alltså att det finns mycket som återstår, för att vi har inte lyckats att få den här livskvaliteten, att vi har inte lyckats att behålla den på en genomsnittlig nivå som är hållbar eller bra. En aspekt som påverkar livskvaliteten väldigt mycket hos de som lider av SLE är fatigue. Det är ett engelskt begrepp. Det kan man översätta som trötthet, men sen är det kanske, när man är trött kan man också vara av att man kanske inte sovit så mycket i natt, men fatigue används ofta mer som ett begrepp för en trötthet som inte går att förklara, utan det kommer med sjukdomen, att man har en förlorat energinivå, att man inte har den ork som man skulle förvänta sig. Och många som inte har en autoimmun sjukdom har svårt att förstå det där, tills dess att man påminner dem, hur mådde du sist när du hade influensa? För när man har influensa, då lägger man sig i sängen med feber och sånt, och sen tror man att det inte är så farligt, för att det går ju förbi av sig själv. Men problemet är att den känslan kan man alltså också ha hela tiden när man lider av en autoimmun sjukdom. Det är en skala från 6,1, det är alltså trötthet på en skala från 0 till 10, ligger man i snitt på 6, och det är då ganska högt. Och det är en aspekt på SLE som vi ofta har svårt att mäta det, för man kan ju inte mäta det utifrån. Det är något som man själv upplever. Det är också svårt att hitta en bra fungerande behandling för den saken. Och här på den här bilden finns med de här kostnadsberäkningen var då på euronivå. För det här var data som vi också visade på en internationell kongress på SLE som ägde rum för bara 3 veckor sedan. Och det var 1500 specialister där från hela världen och 300 patienter. Och jag hade då nöjet att presentera de här data eftersom Kristin Bexelius nu jobbar hårt på ett annat företag där hon jobbar. Så hon hade ingen tid för kongressen. Och det var intresse för det här, det uppmärksammades. Det här är några vetenskapliga resultat från en annan enkätstudie som gjordes i, inte i Sverige, men i ett par andra länder, USA, Frankrike. Jag tror Tyskland, nu är jag inte helt säker på det. Men man frågade patienter och deras läkare hur det gick med SLE. Och där fanns det också väldigt många olika data, och de presenterades i höstas.
på en vetenskaplig kongress av en kollega och god vän till mig, Vibeke Strand från Stanford universitet. Och hon visade då att det finns en märklig diskrepans här. För att ungefär som jag visade för de svenska SLE-patienterna var det så i det internationella sambandet att de flesta mår då inte så bra. Kanske man klarar sig, men det finns alltid en hel del som man fortfarande skulle önska vore bättre. Men sen ställer man frågan, hur nöjd är du? Och det frågar man från läkarna faktiskt. Man frågar från läkarna, hur nöjd är du egentligen med behandlingarna? Och då sa hälften av läkarna att jag är nöjd för den här patientgruppen alltså. Och en del sa att jag är inte nöjd, men jag tror inte att det finns något bättre. Och sen fanns det en liten grupp som sa jag är inte nöjd alls och jag ska göra något åt saken. Men det var alltså konstigt att hälften av läkarna, för de patienter som hade alltså svår sjukdom, sa att de var nöjda med behandlingsresultaten. Och då trodde vi att det var bara att de här läkarna var dumma i huvudet. Men man frågade patienterna, hur nöjd är du med behandlingen? Och man fick nästan exakt samma svar. Och det tyckte vi var väldigt konstigt. Att en patient som alltså har, man tar alltså de här tabletterna, för det är oftast tablettbehandlingar, men det kan vara annat också. Och sen mår man egentligen inte så bra och man har ändå haft skov helt nyligen och så har man symptom och så är tvungen att ta kortisonbehandling. Och så har man biverkningar. Och man försöker att man kämpar och sånt, men det går ju inte så bra. Och sen är någon som frågar, vad tycker du egentligen om behandlingen? Och då säger man, ja men den är väl bra. Och det tycker vi var lite av en paradox och som vi tolkade det, men det vet jag inte helt säkert. Men jag tror att det kan bero på också att man, när man först får den här sjukdomen, när man först drabbas, då blir man väldigt så här, okej, nu ska jag hitta den allra bästa behandlingen. Och jag ska göra allt vad jag kan läsa om det här och jag vill komma in på en bra behandling. Men efter att man har levt det här med ett antal år, då är man kanske så att man kanske accepterar att det är som det är. Och det tycker jag det är också bra naturligtvis att inte alltid vara missnöjd i och för sig. Men man ska naturligtvis alltid vara också öppen för den möjligheten att det kan komma något bättre. Att det kan finnas möjligheter att göra läget till ett bättre och att ha en framtidsförhoppning. För jag tror att det är saker som är på gång som gör att man behöver inte vara helt nöjd. Man kan vara lite missnöjd bara så att man inte glömmer att det finns bättre möjligheter. Så att jag sammanfattar de här resultaten från enkäterna, från den svenska enkäten och sen lite också den internationella. Att trots att vi förutsätter att alla patienter får behandling, vi förutsätter att de som har fått diagnosen har förmodligen gått hos specialister. Det är, i alla fall i Sverige är det nästan alltid så. Och man har fått den behandling som man ändå har trott var den bästa. Och trots detta har då många patienter aktiv sjukdom. Det vill säga att man lever med en SLE som är aktiv. Det är inte något som har försvunnit. Och man har risk på skov. Man löper risk att drabbas av en plötslig försämring. Som kan vara väldigt tråkigt så tillvida att livet då förstörs på ett sånt dramatiskt sätt. Man har svårt att planera. Livskvaliteten blir då minskad och det såg vi då i genomsnittet. Och sen är långtidsprognosen alltså inte optimal, för vi kan inte förhindra de här sakerna. Vi har inte lärt oss hur att göra det. Och ändå var det lite den här paradoxen på slutet att både läkarna men också patienterna sa att ja, vi är ändå väldigt nöjda med behandlingen. Och där tror vi att det kan finnas en acceptans för behandlingsresultaten som är ibland kanske disproportionerlig. Att den kanske inte borde vara så. Men då kommer vi in på nästa fråga. Det var min andra fråga för er. Vad är egentligen våra ambitioner? Vad vill vi åstadkomma? Och där kan man naturligtvis ha väldigt många olika synpunkter på. Men vi samlade en grupp europeiska experter för att diskutera hur vi ska förhålla oss till sjukdomen SLE. Och det var ett initiativ som startade för nästan exakt ett år sedan med ett möte i Schweiz, i Zürich. Och det initiativet heter Treat to Target in SLE. Treat to Target. Vi är väldigt moderna. Men vi skriver till och sen siffran 2, to Target, SLE. Och det här är alltså ett sätt att försöka hitta nya sätt att tänka kring behandlingen av sjukdomar. Man har tillämpat det här i andra medicinska områden först. För ungefär 20 år sedan, kanske 30, var det så att om man hade diabetes, alltså sockersjuka, då var det så att läkarna gick i princip ut från okej, mår du bra, då är det ingenting som vi behöver göra. Det är bara när du drabbas av väldigt högt socker eller väldigt lågt socker, då kan vi göra något åt saken.
Och så börjar man inse att det var inte alls något bra sätt att hantera situationen. Utan att det fungerar mycket bättre att man först mäter hur det ligger till med sockret. Och det kan man ju mäta med blodprov. Och att man försöker åstadkomma att sockret ligger på en bra nivå. Att man har en målnivå, eller ett target, ett mål. Att man vet var man vill att det ska ligga. Samma sak med blodtryck. Man hade förr i tiden, för 50 år sedan, då frågade man, har du högt blodtryck? Ja, jag vet inte, jag tror det. Varför är det? Ja, men jag har huvudvärk ibland. Okej, då har du högt blodtryck. Då kan du ta en blodtryckstablett. Men sen lärde man sig att det är mycket bättre att mäta blodtrycket. Och om det då ligger högt, även om man inte har fått symptom, att det är ännu bättre att ta blodtrycksmediciner. För man minskar risk på stroke, man minskar risk på hjärtinfarkt. Så man lärde sig med blodtrycket också att man måste ha en mål. Man måste veta vart det ska ligga. Och sen ska man anpassa behandlingen. Och så har vi inte gjort i reumatologi, inte med avseende på de reumatiska sjukdomarna tills helt nyligen. För ett par år sedan började man säga att patienter som har artritsjukdomar, att man ska ha som målsättning att de här artriterna ska vara borta. Det låter ganska självklart, men sanningen är den att ofta hade läkarna mer en sån attityd att de sa att okej, vad tycker du, hur går det med dina artriter? Ja, det går ganska bra. Okej. Och det visar sig att det är ingen bra strategi. Det kan, i vissa fall kan det vara så att man har inget bättre att erbjuda. Men oftast är det mycket bättre att säga nej. De här artriterna måste vara borta. Det var när det gäller artritbehandling. Nu börjar vi alltså för ett år sedan diskutera. Finns det något liknande när det gäller SLE? Kan man säga vad som är målet egentligen? Vad ska man inrikta sig på när man behandlar sjukdomen? Hur ska man förhålla sig till sjukdomen? Och det här är en lista över alla som bidrog till den här diskussionen. Och jag är lite stolt över det här, för att jag var sammankallande och jag fick så många att komma. Och jag var faktiskt lite överraskad. Det var nämligen så att det fanns några av de här som peppade på mig lite och sa du, Ronald, kan du inte sammankalla ett möte för att diskutera det här treat to target? Och jag sa, ja, okej. Okay. Men då trodde jag vad som skulle hända, att man skulle fråga sådana här personer som ändå, de är ju personer som har en egen verksamhet som är mycket upptagna, som har inte så mycket tid. Att man skulle fråga dem, kan ni tänka komma på ett möte en hel dag i Schweiz för att diskutera det här? Och jag trodde att de skulle säga att tack, det var trevligt att jag fick inbjudan, men ja, jag har ingen tid. Eller inte just den dagen eller något sånt. Alltså, jag trodde att det inte skulle fungera. Jag var lite pessimistisk på den här punkten. Alla kom. Alla sa, ja visst, vi kommer. Vi tycker det är jättekul. I slutet var det kanske några som absolut inte kunde, men de allra flesta var direkt beredda att ställa upp och jag var väldigt överraskad. Så att, men jag är också lite stolt att vi fick det ihop och jag fick jättemycket hjälp från Lisbeth Löfstrand som är administratör på Karolinska institutet och hon ordnade allt det praktiska. Och så fick alla då ta sig dit och sen hade vi ett fint mötesrum ungefär som så här och så satt vi där. Fast vi satt runt ett bord så här. Och så diskuterade vi hur vi såg på det. Och sen var det inte bara diskussion, alltså vi ville ändå inte bara ha en sorts fri, alltså alla bara pratar, utan vi gjorde faktiskt en vetenskaplig exercis av det hela. Vi gjorde en sökning av den vetenskapliga litteraturen kring SLE. Och sen valde man ut väldigt många artiklar. Man börjar då, det här alltså ett stort arbete, 3770 artiklar. Sen går man i små grupper för att bedöma vilka som är relevanta för den här frågeställningen. Och då blir det allt färre. Men sen måste man ändå ta bort en del. Och så i slutet hade vi 440 artiklar. Och så fick vi granska alla 440. Så alla fick sin hemläxa. Och det är därför vi hade ju flera möten också. För det var ju inte lätt. Det var inte något som man gjorde på en eftermiddag. Och sen småningom var det alltså ungefär, alltså som sagt, 500 artiklar som man skulle titta på huruvida de var relevanta för den här frågeställningen och vad de egentligen hade för innehåll som var relevant, hur man ska tolka det här i det här sambandet. Och detta var alltså ett projekt som pågick sedan ungefär ett år och det är inte helt avslutet egentligen, för att vad som vi vill ha i slutet är ett dokument som ska publiceras där det ska stå vad vi har kommit fram till och det ska jag visa alldeles strax. Men det är inte klart, men under tiden har det kommit ett annat initiativ från den här organisationen och den kallas för European Medicines Agency och det är en europeisk organisation som tittar på läkemedel och säger det här läkemedlet, vi har sett resultat i studier och det tycker vi är jättebra, det är godkänt, det får man nu börja använda i sjukvården. Eller också säger de att ja, men det här läkemedlet, det har gjorts vissa studier men vi konstaterar att det är alldeles för
tydligt oklart om det verkligen hjälper. Eller också, ja, vi tror att det hjälper, men det har också väldigt många biverkningar. Det tänker vi inte godkänna. Så EMA är en väldigt viktig organisation som bestämmer över vilka läkemedel som kan användas och vilka inte. Men de måste naturligtvis också säga att om ett läkemedel ska utvärderas, vilka kriterier ska vi tillämpa? Och då har de kommit med ett dokument som beskriver det där för sjukdomen SLE. Och då var det så att det var nästan samma principer som dök upp i båda de här sambandet. Det här är alltså resultaten från det här Treat to Target-initiativet och det där på höger sida från den här genomgången på europeisk nivå. Och då var det så att alla kom fram till att det, alltså med att reducera sjukdomsaktivitet, det är något som man måste eftersträva, men som också kan eftersträva med ett mått. Och en sak som vi alltså har lagt mycket tonvikt på i det här Treat to Target-initiativet, att man måste mäta sjukdomsaktivitet. Man kan alltså inte bara säga att går det bra, inte så bra, ganska bra, dåligt. Men man måste på något sätt mäta. Och det finns vedertagna sätt att utvärdera SLE-sjukdomen. De har konstiga namn. Det finns ett instrument som heter SLEDAI och ett annat som heter BILAG. Och så finns det en som heter SLAM. Och alla går ut på att man sammanställer vad som är egentligen det aktuella läget för den person som man försöker ta ställning till, att man tittar på okay, vilka symptom har vederbörande, vad svåra är de här symptomen, vad har vi konstaterat på blodprover, hur mycket finns det för andra undersökningar och allt det där tillsammans ger ett värde. Och då får man ett poängvärde på sjukdomens aktivitet och då är intentionen att få den att vara så låg som möjligt. Men då har man ett riktvärde i alla fall. Men man har också satt det här som viktigt att minska risk på skov, på återfall, på plötsliga försämringar. Och man kan också säga att det skulle vara redan ett bra steg om man kan minska eller förlänga intervallet mellan de här skoven. Att man kan hitta ett sätt att göra att det inte händer lika ofta. Man har också satt som mål att förhindra den här skadutvecklingen som jag redan nämnt för er. Att man kan visa att vissa behandlingar minskar risk att man så småningom kommer att drabbas av en skada. Och det är väldigt viktigt att ta hänsyn till den aspekten. Minska den totala kortisonbehandlingen, vilket jag nämnde är förenat med långtidsrisker. Och sen var det lite intressant att det här med förbättrad livskvalitet är en sån självklarhet för oss som jobbar i praktiken. Men för de regulatoriska myndigheterna är detta lite för vagt. De tror inte riktigt på att vi kan utvärdera det där på ett tillförlitligt sätt. Som de sa att nej. Alltså vi kan inte gå på något sånt som är så odefinierbart som livskvalitet. Det här är alltså förkortningen health-related quality of life. Alltså livskvalitet som relaterar till sjukdom och till hälsa. Och det tycker vi är viktigt. Ja, men säger myndigheterna, det kan vi kan inte lita på att det går att mäta tillräckligt noggrant. Så allt det där är samstämmigt. Det enda som inte riktigt finns med, vilket jag tyckte var lite synd, att cure, att bota SLA, det kan man inte skriva ännu. Det är för långt. Så det är för avlägset. Men det kommer. Någon gång. Men nu är frågan alltså, var kommer vi egentligen att befinna oss imorgon när jag har sagt så mycket? Och jag kan finslipa frågan lite. Jag kan säga att är det så att så kallade biologiska läkemedel kommer att förändra förutsättningarna? Och jag skulle naturligtvis inte ställa frågan om jag inte trodde att svaret var ja. Men är det verkligen så? Det finns alltså sedan ungefär 15 år finns det biologiska läkemedel. Finns det här som verkligen vet vad det är, biologiska läkemedel? Alltså, vi använder det här begreppet ofta, men det första är att man tror kanske att det är något med naturläkemedel. Men det är det alltså inte. Om man går tillbaka i tiden, då ser man att ända fram till ungefär 1996 eller så, då var det egentligen så att ett läkemedel, det var nästan alltid något som man hade så att säga producerat i en fabrik med kemiska metoder. Alltså det hade kanske sitt ursprung i någon växt, till exempel magnesil. Det var ursprungligen en rot som man hade upptäckt redan för 2000 år sedan. Man sög på roten och fick man en viss smärtlindring. Och det var ett ämne som i roten och sen kunde man isolera ämnet och så fick man alltså magnesil. Men så satt man naturligtvis inte längre med rötterna och sök på dem, utan då hade man det i den piller. Och det var då en fabrik som producerade de här pillren. Och det var ett, så att säga, en kemisk procedur att få till dem, farmakologisk eller kemisk. Det var i alla fall inte så märkvärdigt. Det fanns bra metoder för det.
Men för ungefär 15 år sedan, kanske 20 år sedan, då började man säga att man kan också ta fram helt andra typer av läkemedel som är mycket mer kroppsenliga, kroppsegna. Det är alltså äggvita molekyler, för i våra kroppar, i vårt naturliga system, finns jättemycket äggvitor. Och att en äggvita molekyl kan man också producera, men det kan man inte producera med kemiska metoder, det går inte, det är alldeles för komplicerat. Det rör sig om väldigt stora molekyler. Och då måste man ha en odling i levande celler. Och eftersom det rör sig om levande celler och odling kallas det för biologiska processer, biologiska läkemedel. Och det kan man tänka sig som en väldigt stor fat med en sorts soppa. Och i den här soppan befinner sig celler, det kan faktiskt vara baciller, men i så fall är det snälla baciller. Och de är programmerade med DNA-metoder, att de är programmerade att producera ett särskilt äggvita ämne. Man har listat ut att det här äggvita ämnet skulle vara väldigt bra att ha. Och så har man sagt till de här bacillerna, eller de här cellerna, man har gjort att de ska producera det här. Och då sitter man där och det kokar och det bubblar. Och så småningom tar man den här soppan och så måste man rensa bort allt skräp. Och så har man kvar något som är då den äggvita molekylen som man tycker är bra. Och sen har det i många fall faktiskt varit bra. Och biologiska mediciner som produceras på det här sättet har haft enormt inflytande i många olika sjukdomsområden. Behandling av cancer med vissa moderna läkemedel, behandling av MS har varit väldigt viktig, behandling av blodbrist, med väldigt allvarlig blodbrist. Och sen finns det inom reumatologin, inom reumatisk sjukdom, behandling av artritsjukdomar har förändrats enormt mycket av biologiska mediciner. Men finns det biologiska mediciner som kan förändra förutsättningarna för patienter med SLE? Och det är tyvärr inte så lätt att svara på, för att vi har haft några negativa resultat. Jag tror det är alltså ett vetenskapligt sätt att titta på en medicin är om man jämför de som får en medicin med de som inte får den här medicin. Är det en skillnad hur de mår? Och det här är ett exempel på en jämförelse mellan en grupp patienter, den orangea som fick en medicin, den medicinen heter rituximab och används också i Sverige för olika sjukdomar, och en grupp som fick en så kallad placebo, det är alltså en låtsasmedicin, och som ni kan se fanns det nästan ingen skillnad alls. Det här var ett väldigt negativt resultat. Det var naturligtvis inte så man trodde det skulle bli när man startade den här studien, men man såg efter att man hade gjort en stor studie att det var ingen skillnad mellan grupperna. Och det var en besvikelse. Man hade trott att här kommer vi nu att kunna visa att den här medicinen är väldigt bra för den här sjukdomen, för SLE. Och då var det inte så. Och ibland går det så. Det är ju tyvärr så att läkemedelsutveckling, det är inte alltid positivt. Det kan börja med att man är väldigt optimistisk och man tror att det här kommer att fungera bra. Och sen visar det sig att det inte alls är fallet. Som så här. Nu kan det också finnas särskilda anledningar för det här. Man kan också säga att det fanns en annan studie där man behandlade patienter som hade njurinflammation på grund av sin SLE. För det är alltså en särskild grupp inom SLE som har den här elaka inflammationen i njurarna. Och då behandlade man också med den här medicinen och då såg man faktiskt en liten skillnad. Fast det är lite förvirrande för att alltså det är den här gruppen, den svarta gruppen som har fått den här medicinen och den vita som inte fått det. Och här finns det nästan ingen skillnad, men där finns det en skillnad. Och där finns det en skillnad, men det går åt det andra hållet. Och det är förvirrande resultat och ingen har ännu listat ut hur det egentligen är med den här medicinen. Men jag vill bara berätta för er att det finns alltså en utveckling, men den går ryckigt och ibland tror man att man har något bra och sen visar det sig att det inte fungerar så bra. Ett annat exempel på det är när man testade en medicin som heter Abatacept eller Orencia. Det används i Sverige för behandling av ledgångsreumatism och kan ha goda effekter för de patienterna. Men sen testade man på SLE. Och så såg man ingen skillnad. Alltså med eller utan den här medicinen spelar ingen roll. En annan stor besvikelse. Och jag kan berätta att mellan 1999 och 2008 cirka var det väldigt många negativa studier på SLE. Det var flera lovande behandlingar, mediciner som man trodde att man ska testa på SLE. Och sen hade man gjort det och då var det en negativ studie, ett negativt resultat. Det fungerade inte, det var inte dugg bättre än en låtsasmedicin. Och då var det rätt många som trodde att okej, det här kommer väl aldrig att fungera. Men då upptäckte vi att det var en medicin som faktiskt fungerade
Och den heter då egentligen Belimumab, fast den har nu fått märkesnamnet Benlysta. Och den testades då också i ett flertal studier. Och i den här studien kallas för BLISS. Och i den studien tittar man då först på en mätning i blodet som heter anti-DNA. Och man vet att anti-DNA det är alltså något som man inte ska ha i blodet, men om man har sjukdomen SSA då har man den ofta i blodet och det är inte bra. Så man skulle gärna vilja att det går ner. Nåväl, om man då får en låtsasbehandling då går det nästan inte ner. Alltså det går ner aningen men inte mycket. Men får man den här nya medicinen då ser man alltså att det går ner mer ordentligt. Och det där är alltså en bevisad skillnad, en god effekt med avseende på det här blodprovet. Men har de här patienterna då också själv upplevt en förbättring kan man fråga sig. Och svaret är ja. Oj, nu har vi gått för långt. Nu måste vi gå tillbaka och det vet jag inte hur man gör. Så här kanske, okej. Här ser man nämligen hur patienterna mådde och då är det så att går det upp då är det bra. Och i början är det alltså rätt många patienter som förbättras, sen går det lite långsammare. Men man ser alltså att det skiljer sig. De som får en låtsasmedicin, en så kallad placebo, de har då inte lika ofta goda resultat. Men de som får den här nya medicinen, de får oftare en god resultat. Och skillnaden är ganska tydligt och det är också statistiskt säkerställt, vilket vi då ofta värdesätter väldigt högt inom behandlingsutvecklingen. Och här såg man alltså egentligen för första gången en studie på SLA som visade en väldigt tydlig effekt för en ny medicin, en ny biologisk medicin. Och detta skedde då för ett par år sedan, sen publicerades det år 2011 av Sandra Navarra från Filippinerna och flera andra internationella kollegor. Och då var det väldigt viktigt att vi också visste att det går alltså att få till en ny behandling för SLA. Det var alltså jag tror mycket har sagt och skrivits om det här, men jag tror i sig att man kan då ha en ny behandling och man kan bevisa att den fungerar har varit ett mycket stort steg i rätt riktning för sjukdomen SLA. Men sen kan man säga att okej, men det här är alltså en medicin som inte är utan sina praktiska komplikationer, för den här måste ges som en droppbehandling. Man kan alltså inte ta det i tablettform. Man måste komma till sjukhuset. Och där måste man då få en sjuksköterska att sätta in en sån nål i armen. Och sen måste man ligga där kanske någon timme och sen kommer medicinen in. Och det måste man göra varje månad. Och det kan vara ibland lite att man tycker att oj vad jobbigt det där är det verkligen värt besväret? Och då är det så med de flesta behandlingarna att det finns de som har väldigt mycket nytta av en behandling. Och så finns det de som har kanske lite nytta av den och sen finns det de som inte får någonting alls. Eller till och med en biverkan. Och då kan man säga, finns det något sätt att veta vilka som har störst chans att få en nytta av just den här behandlingen? Och det har vi då studerat i vår forskningsenhet och då hittade vi att det fanns markörer och det publicerade vi för något år sedan. Att om man tittar på de som har SLA, då finns det bland dem finns det en grupp som har de här anti-DNA-antikroppar i blodet, det här blodprovet som jag nämnde. Och det finns ett annat blodprov som kallas för komplement. Och det är också något som är kopplat till sjukdomen SLA. Och har man bägge två, då ser man att det blir en mycket större chans att man har en nytta av den här medicinen. Så den europeiska myndigheten har också sagt att den här behandlingen är egentligen i första hand väldigt bra för just den patientgruppen som har de här två markörerna i blodet. Sen finns det andra sätt att titta på det. Det här rör sig ofta om de som har lite svårare sjukdom, mycket med ledinflammation, mycket hudutslag. Det kan variera vad som man egentligen har för SLA-manifestationer. Men en grupp som i första hand kanske skulle lämpa sig för just den här behandlingen. Och den här studien är nu bara en i en rad av undersökningar, studier, vetenskapliga insatser för att försöka förbättra möjligheten att tillämpa en individualiserad behandling till för alla patienter. Vi måste ändå komma fram till att vi kan på ett bättre sätt säga okej, för dig som har SLA-sjukdomen kan vi redan nu säga att det här och det där är två bra mediciner som du ska ta, men det där och det där är inte så bra, det ska du inte ta. Men för en annan person är det precis tvärtom, eller man behöver kanske använda en kombination för dig, men för dig är det kanske tillräckligt att bara ta en medicin och så vidare och så vidare. Och det där är en ambition som vi har men som ännu inte förverkligas till fullo. Men där tror jag att sådana här studier kan hjälpa oss en bit på vägen.
Och så långt har jag kommit och jag tänkte avsluta här. Jag pratade alltså mycket om att SLA fortfarande befinner sig i ett skede där man inte kan vara helt nöjd med resultaten. När det gäller behandlingen finns det mycket som återstår att åstadkommas. Att det är en stor utmaning och det måste vi vara beredda att inse. Och sen är behandlingsresultaten alltså inte optimala när man tittar på hur det går för patienter som en grupp. Sen finns det dessbättre de som har goda effekter, men det kan man inte gå ut från för alla. Och därför måste man ha en målinriktad och multidimensionell behandling. Och jag tror att de här initiativen som jag nämnde för er, det här med treat to target och sen också europeiska riktlinjer, kommer att leda till att patienter kan få ett bättre omhändertagande. Att man också som patient, men också som vårdgivare vet att okej, det här är vad vi ska åstadkomma. Nu vet vi vad vi ska ha som målsättning, vilka ambitioner vi ska ha. Och jag är helt övertygad att just de biologiska medicinerna, de som har utvecklats hittills, men också de som är under utveckling just nu, de som kommer att hjälpa oss att åstadkomma de här resultaten på ett mycket bättre sätt för många fler individer som just idag fortfarande lider av SLA. Tack. Tack. Ett stort tack för en väldigt intressant föreläsning. Nu ska vi se om vi har några frågor redan från början. Annars börjar jag med att fråga. Du pratar om skov. Ja. När har man nu ett skov då? Är det den där dagen när man mår lite dåligt och inte orkar riktigt som vanligt? Eller är man riktigt sjuk? Mm. Ja, sådana frågor. Det verkar så lätt och sen när man försöker gå i djupet är det så svårt. Det fanns för 2-3 år sedan en internationell konferens om just begreppet skov, eller som man säger på engelska, flare. Och då var första frågan på dagordningen, vad är nu egentligen en flare? Och då tog det liksom hela dagen att lista ut vad man egentligen menade med det. Men jag tror de flesta är överens att man ska inte kalla det för skov om det bara är en väldigt liten förändring som vi ju alla kan ha i det dagliga livet. Att vissa dagar känner man sig bättre än andra, det är ju så för alla. Men om man ser en mer påtaglig förändring än en försämring, där man lider av symptom som man kanske inte haft dagen innan. När det kommer ett nytt symptom eller något som man har haft men som blivit mycket värre. Och i regel skulle det vara av den dignitet att man egentligen menar att det skulle i alla fall leda till att man överväger en ändring i behandlingen. Det där diskuteras mycket. För man kan naturligtvis inte alltid bara hålla på att ändra på behandlingen. Men det ska i alla fall vara av den dignitet att man som vårdgivare har den tanken att okej, borde vi kanske höja kortisondosen eller starta med kortison igen. Borde vi lägga till en annan medicin? Alltså då är det i alla fall ett skov, det kan man säga. Har vi några frågor ute i publiken? Det här med fatig då? Ja. Det var ju något som många upplever som väldigt besvärligt. Men vad kan man som patient göra åt detta själv? Gå och lägga sig och sova? Ja, alltså det som utmärker just den här tröttheten som man kallar för fatig ibland är alltså att den inte går att sova bort. Alltså det är tyvärr så att annars skulle det vara lätt, men här är det alltså en patologisk trötthet. Alltså något som patologiskt betyder att det inte är normalt. För att om man har sovit bara några timmar och sen nästa dag är man trött, det är normalt. Eller har man sprungit maraton så är man trött, det är normalt. Men har man inte gjort något och ändå har man ingen ork och klarar inte saker, då är det ett problem. Och det kan vara väldigt frustrerande och det är dessutom som sagt svårt att mäta. Och så vet man inte alltid vad det är. Det kan vara SLA men det är inte sagt, det kan vara något annat. Så att det är ett frustrerande problem. Vad som man själv kan göra, ja, jag tror att det första är att man lär sig känna igen vissa symptom och vissa aspekter på sjukdomen. Man blir så att säga, man blir sin egen expert för att det är olikt för alla individer. Så det är det första. Och man lär sig kanske också av sina misstag. Det kan ha hänt att man tolkat något som en SLA-relaterad trötthet men det var det inte. Eller också tvärtom, man tror att det här kan inte hänga ihop med min SLA men det var det faktiskt. Men så småningom lär man sig och då kan man kanske hantera det lite bättre. Men jag medger direkt att det är ett av de mest frustrerande problemen. Och det är problem som oftast anges som det viktigaste i sambandet av den som lider. Det kan vara smärtan om man har värk och smärta det är väldigt svårt. Om man har den här tröttheten väldigt svårt. Och det tredje det som man anger den här ovissheten att man inte vet man kan vakna upp nästa dag med ett stort skov. Det är de tre aspekter som oftast lyftas fram.
Kan man påverka den här fatigen genom att röra på sig på något vis? Ja, alltså det finns vissa studier på att man kan ha nytta av fysikalisk träning. Att det finns sådär. Men här måste man vara försiktig. Jag tror det finns dels en övertro och dels en undertro på träning. Man kan tro att träning är omöjlig och att man inte skulle kunna träna sig även om man ville. Och det är i regel inte sant. Nästan alla kan göra någonting. Sen kan det finnas en övertro att man kan träna bort allt, och det är tyvärr inte heller så. Men man ska alltid ha träning med i paketet för hur man hanterar det. Då har vi en fråga här. Okej, en fråga. Plaquenil är ju som sagt en kortisondämpande behandling som vi använder, och någonting som vi använder över lite grann. Hur fungerar det egentligen? Ja. Jag har frågat olika lägen och fått ja. Olika svar. Oj då, ska jag göra det, då kan jag ge ytterligare ett annat svar. Ja, Plaquenil är egentligen en av de märkligaste mediciner som vi har, för att det är alltså ursprungligen ett malariamedel, något som man då kan använda för att behandla malaria. Och helt av en slump upptäckte man i 1950-talet att det också hjälper mot vissa reumatiska besvär, inklusive då artritbesvär, men också symptom av SLA. Och för vissa som har SLA kan Plaquenil vara en väldigt effektiv behandling. Framförallt de som lider mest av hudutslag, alltså inte bara utslag men alltså en SLA i huden. Då kan Plaquenil ha en mycket stor betydelse. Sen kan Plaquenil bidra lite till att minska behovet av kortison. Det var du inne på, att om man, låt säga man har redan haft SLA några år och det visar sig att man egentligen aldrig riktigt kommer ifrån det här med kortison, och det blir jättemycket biverkningar. Och då visar det sig att om man då tar Plaquenil, då blir det kanske så att man klarar sig utan kortison eller med mindre kortison. Och det kan i sig vara en mycket viktig god effekt av Plaquenil. Sen är Plaquenil egentligen en bra medicin också så tillvida att det är ganska säkert att ta. Man har egentligen inte sett så mycket biverkningar förutom med väldigt lång användning, många år och på höga doser. Då finns det en liten risk, men ändå en risk på biverkningar i ögonen. Idag rekommenderas att man, om man har haft behandling i 5 år, att man låter sina ögon kontrolleras. Men det är så det är 5 år skulle kunna vara en anledning att kolla. Hur fungerar det? Ja, det vet man inte precis. Och det är alltså en sån konstig sak att man upptäcker med vissa mediciner att de har en god effekt, men man vet inte varför. Plaquenil gör något inom cellernas inre att stabilisera dem. Det rör sig alltså till exempel om vita blodkroppar som är egentligen till för att försvara oss från baciller, men när man har en sån sjukdom som SLA, då är de alldeles för aktiva och påstridiga. Och då verkar det som Plaquenil kan dämpa deras aktivitet inuti lite. Det finns andra som tror att det har mer att göra med andra aspekter, till exempel att Plaquenil sätter sig i huden, och det gör det faktiskt. Och där kan den förhindra den här skadliga inverkan av solljuset och framförallt av det ultravioletta ljuset som kan sätta igång vissa SLA-manifestationer. Det gör Plaquenil naturligtvis inte till 100%, men det kan dämpa den effekten. Man har vetenskapliga studier på andra effekter som Plaquenil kan ha. Det naturliga immunförsvaret kommer igång av baciller på olika sätt, och där intervenerar Plaquenil också i viss mån. Men slutsatsen är att om du fick olika svar från olika läkare, de har de nog alla haft rätt till viss del att det kan vara så, men att ingen var helt säker på det. Okej. Ja. Då har vi en fråga här nere. Jag tänkte om den här forskningen på livskvalitet. Har ni räknat in sociala aspekter i den? Till exempel hur stöd och förståelse man får från omgivningen och sånt? Ja, alltså det är som sagt alltså det är ett sånt stort begrepp, livskvalitet, och sen försöker man säga hur kan vi nu komma åt det här med frågeformulär. Och de viktiga studierna började i England för ungefär 20 år sedan, och då hade man ett frågeformulär med 500 olika frågor. Och helt riktigt gick då, var det då många sådana här sociala frågor och andra saker. Och sen har man reducerat det där till ett mer hanterbart antal frågor. Men visst, det har alltid varit en viktig del av det här. Ja, okej. Precis. Så när man mäter livskvalitet, då ingår alltså hur man förhåller sig till omvärlden och hur omvärlden förhåller sig till en själv. Och det påverkar då utfallet på den här mätningen. Och sen är det så att man kan säga att när det gäller SLA har man då dessutom också lärt sig att de som har
fungerande sociala nätverk som har stöd från sin omgivning klarar sig ofta bättre. Och det är inte bara att man så att säga känner sig bättre, men då fungerar det också bättre med sjukdomen. Så det är inte bara, det är inte inbildning, det verkligen är så. Och man har också lärt sig att man kan modifiera det där. Det kan kännas ibland lite hopplöst för dem som kanske mår väldigt dåligt nu. Och så säger man till dem att ja, men du ska ha ett socialt nätverk, men det är inte så lätt att skapa det där. Men det går faktiskt också att få saker att bli bättre. Så det har man också i olika samband visat att insatser kan hjälpa oss att komma det. Hur många står på den listan idag i Sverige? Nu såg jag inte var frågan kom ifrån. Ja, det var, nej, där, jaha, det är, ja, det är inte så många. Läkemedlet har nu funnits sedan ungefär 1,5 år. Och så, ja, okej, jag ska komma till det. Det har funnits sedan 1,5 år och då är det relativt nytt. Och nu finns det, ja, alltså jag vet inte, på Karolinska finns det mellan 15 och 20 patienter. Vi tror att det är ungefär lika många i Göteborg. Det rör sig alltså om patienter på stora universitetskliniker som mest har det. I södra Sverige finns det kanske allt som allt kan röra sig om 50 eller 60 patienter skulle jag tro. Men det är möjligt att Vicky som sitter där vet har en bättre siffra på det. 40, okej. Okay. Men det kanske ytterligare några som har startat och sen slutat. Så det är inte så väldigt många och så kan man säga är det av kostnadsskäl. Och jag tror att det är bara en liten anledning. Alltså det är klart det är dyrare mediciner och... Men svenska vårdgivare har det väldigt lätt, för att om jag sitter på min mottagning och en patient kommer till mig och jag bedömer som läkare att nu skulle Benlysta-behandling vara den rätta behandlingen, då finns det inga obstakler på vägen, det finns inga hinder på vägen att ge den behandlingen. Utan det kan naturligtvis vara så att om jag skulle som läkare hålla på med dyra mediciner helt i onödan, månad efter månad, då skulle väl någon gång min chef komma och säga, Ronald, vad gör du? Men det finns alltså inga blockeringar, till skillnad från många andra länder där det absolut inte går. Så att i Sverige är det inte en viktig anledning. Det är, som jag tror har spelat mycket mer en roll, att dels att det är lite det praktiska med det här med droppbehandling, det tycker många ändå är ett stort tröskel, ett stort steg. Och det andra, att man har varit lite osäker på vilken patient är nu den rätta egentligen för den här behandlingen. Och det är därför att jag tror den studie som jag nämnde var ändå viktigt att man då kan säga att det finns vissa patienter som är särskilt lämpliga för just den här behandlingen. Men jag tror det är där att hindren har funnits och sen tar det ju alltid längre tid med nya behandlingar att komma in lite på den här, alltså det är så. Ja. Vi hade en fråga längst bak först. Jaha, okay. Ja, jag undrar också vad gäller Benlysta då. Mm-hmm. Kan man använda den också i kortison? Sparande syfte så att säga, för de patienter som är svårare sjuka? Ja, man har alltså visat i studier att de patienter som behandlas med Benlysta har ett minskat kortisonbehov jämfört med de som inte får det. Och sen måste man naturligtvis från fall till fall bedöma om det är, alltså hur angeläget det är att minska kortisonet, att det motiverar att sätta in en annan medicin. Men det skulle kunna vara så, ja. Ja, alltså frågan är om Benlysta används som ensam behandling eller i kombination med andra behandlingar, och det är mycket mer vanligt att man kombinerar. För de flesta patienter som har SLE har ju fått Plaquenil som nämndes alldeles nyss, eller någon annan immundämpande behandling, eller kortison också. Och då är det ofta så att man säger okej, nu är läget sådant att vi måste ändå försöka att få en bättre kontroll, ett bättre grepp över sjukdomen, låt oss försöka med Benlysta. Så då startar man Benlysta, men man slutar inte direkt med de andra medicinerna. Men det kan man kanske göra så småningom, om Benlysta nu skulle fungera väldigt bra i just den individuella situationen. Och då kan man säga okej, på sikt avvecklar vi kortisonet, kanske också andra behandlingar. Och då har vi en till där, ja. Ja, jag också om Benlysta. Varför är man så fruktansvärt rädd att ge till de som är yngre än 30 år? Och varför mår så fruktansvärt? Varför är man så rädd att ge till oss som är yngre än 30 år? Benlysta. Uppsala är. Ja. De ger inte oss som är yngre än 30. Men jag är helt överraskad av frågan, för att jag alltså känner inte till att det finns en åldersgräns för Benlysta. Vi anser att Benlysta är
som alla mediciner naturligtvis förknippat med vissa risker, men de är i fallet Benlysta väldigt få och där spelar inte ålder någon roll. Så att jag förstår inte jag förstår att någon har sagt det till dig, men jag vet inte varför. Ja, alltså, men... Man är så fruktansvärt rädd. Nej, alltså jag har tyvärr inget ansvar för att jag kan bara säga rent sakligt är det så att de goda effekter och de mindre goda effekter med Benlysta-behandling har inte haft en koppling med åldern. Nu kan man, det enda som man kan säga att om man är rädd för en situation som skulle uppstå hos en yngre person, nämligen i samband med graviditet, att om man nu säger att okej, det finns alltid en önskan hos yngre, eller alltid, men det finns ofta en önskan att så småningom kunna ha barn. Och det är helt förståeligt. Och sen tycker man, finns det någon chans att en behandling skulle kunna påverka den möjligheten i framtiden? Och jag förstår resonemanget, men jag tror i det här fallet att det skulle vara väldigt sådär, det skulle man ju kunna diskutera. Och så kan man, alltså, men och det finns inga kända risker på det viset. Så. Ja. Då får vi se, då har vi en precis, fråga det, här det också. Det är helt riktigt väldigt, men det kan komma att förändras. Ja, du har väntat länge. Ja. Ja. Vad är det för biverkningar på den här medicinen? Ja, det är så att det är en droppbehandling och det är alltid möjligt om man får en droppbehandling att reagera med en sorts allergisk reaktion. Och det har hänt i enstaka situationer hos de som har fått Benlysta. Det är inte ofta, men det har hänt. Vi har haft en sån person som när hon fick den här behandlingen, hon blev kallsvettig, kände sig lite så här ur och då var man tvungen att sluta med behandlingen. Sen kan man alltid diskutera om det finns långsiktiga risker. Och det där är lite svårt för att man har ju inte sett konsekvenser och nu har det ändå funnits patienter som gått i flera år på den här behandlingen. Men man resonerar alltid så att det finns ju, alltså man håller på med att dämpa immunförsvaret, att man kanske ändå kan stöta på fler infektioner, att det skulle kunna se risk för att utveckla andra sjukdomar. Men i praktiken har det varit en väldigt säker behandling, förutom den där infusionsreaktionen. Då får vi ta den sista frågan där. Mm. Förutom Benlysta, finns det andra biologiska läkemedel som är på gång i framtiden som börjar utvärderas? Ja, det finns ett antal som är på gång. Och det hade jag egentligen ursprungligen tänkt mig, men sen blev det så långt. Och det, men det, jag trodde frågan skulle komma i alla fall. Och man har dels... Man kan säga att det som Benlysta har är alltså en dämpande effekt på en viss sorts vita blodkroppar som kallas för B-celler, alltså B som är bokstaven B. Och det finns några andra mediciner som har samma typ av verkan som håller nu på att testas. Där tror jag då, min uppfattning är då att de kommer att förmodligen vara ungefär lika bra som Benlysta, men de kommer troligen inte vara dramatiskt mycket bättre. Och de kommer kanske inte att skilja sig så mycket. Men sen finns det också helt andra typer av mediciner som nu håller på att utvärderas i kliniska prövningar. Och det rör sig till exempel om något som kallas för interferon. Interferon är ett ämne som vi alla har i blodet, i kroppen, som är viktigt för att det kan hjälpa oss försvara oss mot virus. Men så har man konstaterat faktiskt i Uppsala att det finns att patienter som har sjukdomen SLE har för höga nivåer. Så då har man försökt att utveckla medicin som kan dämpa ner interferonet. Det håller på att testas. Det vet vi inte ännu hur det kommer att bli. Det finns en annan metod som beror på att man går in på immunregleringen. Där det finns alltså en sorts ganska komplicerad reglering av immunförsvaret. Så att det ska reagera på virus men inte för starkt. Och reagera på baciller men inte för starkt. Den regleringen är uppenbart inte helt... korrekt när det gäller sjukdomen SLE. Och då försöker man gå in på regulatoriska mekanismer. Och det har nyligen rapporterats en studie med en ganska intressant ny medicin som då försökte reglera det där på ett bättre sätt. Och den gav intressanta resultat, att säga så här, för det är svårt att veta om det kommer att bli något riktigt bra. Och sen finns alltid andra saker som händer. Och jag tyckte det var just helt nyligen en intressant ny utveckling av kanske användning av D-vitamin, som man alla vet att D-vitamin är viktigt för skelettet, men att det till och med skulle kunna vara bra för immunsystemet. Så det håller på att testas också i olika sammanhang. Det är mycket som är på gång. Tack.